hänt. Ja. Jag tänker på Åkes nära kollega på jobbet som gick bort. Mm. Det var en oerhört svår tid. För oss alla. Ja, tack för omtanken. Men jag tror att jag inom en ganska snar framtid kommer att klara av att ta steget ut i livet igen. Ska du ja, se. Men det är självklart att du kommer att klara det bra. Jag menar, Kersti kommer ju alltid finnas hänt. Ja. Jag tänker på Åkes nära kollega på jobbet som gick bort. Mm. Det var en oerhört svår tid. För oss alla. Ja, tack för omtanken. Men jag tror att jag inom en ganska snar framtid kommer att klara av att ta steget ut i livet igen. Ska du ja, se. Men det är självklart att du kommer att klara det bra. Jag menar, Kersti kommer ju alltid finnas hänt. Ja. Jag tänker på Åkes nära kollega på jobbet som gick bort. Mm. Det var en oerhört svår tid. För oss alla. Ja, tack för omtanken. Men jag tror att jag inom en ganska snar framtid kommer att klara av att ta steget ut i livet igen. Ska du ja, se. Men det är självklart att du kommer att klara det bra. Jag menar, Kersti kommer ju alltid finnas hänt. Ja. Jag tänker på Åkes nära kollega på jobbet som gick bort. Mm. Det var en oerhört svår tid. För oss alla. Ja, tack för omtanken. Men jag tror att jag inom en ganska snar framtid kommer att klara av att ta steget ut i livet igen. Ska du ja, se. Men det är självklart att du kommer att klara det bra. Jag menar, Kersti kommer ju alltid finnas. Jo, det är okej. Jag har fått massa smärtstillande och så det är stabilt. Vad hände? Ingen aning alltså. Hur kunde du köra av vägen? Jo, det är okej. Jag har fått massa smärtstillande och så det är stabilt. Vad hände? Ingen aning alltså. Hur kunde du köra av vägen? Jo, det är okej. Jag har fått massa smärtstillande och så det är stabilt. Vad hände? Ingen aning alltså. Hur kunde du köra av vägen? Jo, det är okej. Jag har fått massa smärtstillande och så det är stabilt. Vad hände? Ingen aning alltså. Hur kunde du köra av vägen? Sådär, va? Jag fattar ingenting alltså. Har du druckit?